La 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 god Drikke. La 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 god Drikke. La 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 god Drikke. La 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 god Drikke. La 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 la. Hej, välkommen till episod 6 av god Drikke. Det jag ska testa idag det är lejon på dig. Ja, du vet, jag är svensk så. Jag är lite dålig på engelska, förstår ni? Leon Power Energy Drink. Ah, det kan du läsa. Leon Power Lion. Ja. Det här ska jag testa ut. Jag vet inte var den kommer ifrån, men ja, den är ju svensk. Pant 50 öre, det passar ju perfekt för mig. Ja. Så öppnar jag den här. Smakar jag på Lion Energy? Ja, den är ganska god. Och den ser så här ut. En typisk energidryck. Färgen, liten pissig gul. Ja, lite sån urinpröva, som jag vill säga. Men... ja, lite grann som batteri, men lite svagare i smaken. Och vissa ska i tärningkast på den här Lion Power, så vill jag säga ungefär 4. Tärningkast 4. Ja, men det är skojigt drick. Med lejon, det är jätteskojigt.